Okej, okay, men jag kör igång. Du är uttagen till landslaget. Är det första gången? Nej, jag var med och spelade 5 matcher efter slut. Ja, när vår säsong förra året var slut. Så det är andra gången, men allt lika roligt. Härligt. Är det något du drömt om sedan du var liten? Ja, det har alltid varit en dröm. Man har mycket, mycket mål och många drömmar när man är liten, men spela i Tre Kronor var ju framförallt en av de största när man ser liksom, sina idoler och sina stjärnor spela där och man får se liksom, OS och VM-turneringar. Bland annat väldigt häftigt. Mm. Ja. Har du några tips till dem som kollar hur man kommer till landslaget? Lyssna på tränarna. Träna mycket extra, liksom, håll på och lek med bollar överlag, liksom, ha roligt liksom, och gör det du tycker är kul. Liksom, håll på med mycket sporter när du är ung, men samtidigt så, ja, men som jag sa, lyssna på tränarna och ta in vad de säger. Och slutligen, vad skulle 10-åriga Patrik säga till om sin karriär hittills? Nej, men jag tror att han hade varit ganska glad och stolt. Det blev kanske inte NHL, men spelar i en av Europas bästa ligor och får spela i Tre Kronor. Så jag tror att han hade varit glad. Tack så mycket.